Jag heter Roland Järvrup och jag kommer från Karlskoga. Dansbandet Rolands. Våran låt, den heter Fuldans. Och vi vill belysa det trevliga i att våga ta för sig i livet. Men med hjälp av musiken så kan man få lust att dansa plötsligt. Så går man upp och dansar och tar för sig och upptäcker att man inte kunde dansa. Då uppstår Fuldans. Jag ser Melodifestivalen som världens största kontaktannons. Äntligen ska jag försöka hitta kvinnan i mitt liv.